Hallå allesammans, välkommen tillbaka till Conradago recenserar med mig Thomas Conradago Engström. Där jag idag står och håller i två spel som synes. Båda två från den svenska producenten Ninja Print i denna andra Ninja Print special som jag gör. Vi har först och främst skogen här från 2-4 deltagare från 8 år uppåt med en speltid på cirka en timme. Där man ska fylla skogen med liv. Skogen som då är en spelplan med rutsystem på sig. Och man ska på de här rutorna placera olika typer av artbrickor och försöka få dem att fungera med varandra för att plocka poäng på det viset. I Bergheim, som är från 2-6 spelare från 15 år och uppåt med en speltid på allt från 10 minuter upp till 60 minuter, det är istället ett kortspel där man spelar en utkastare eller dörrvaktare vid den populära klubben Bergheim i Berlin, och där ska man försöka bestämma över vilka gäster i kön som får komma in och inte, gäster som är värda minus- och pluspoäng, och man vill förstås skicka minuspoängen till sina motspelare medan man själv tar hand om pluspoängen. Exakt hur spelet ser ut och fungerar, det ska ni få se här och nu. Skogen är ett spel som handlar om att få ett frodande ekosystem i den skog som utgör spelplanen genom att spelarna fyller den här med olika arter av såväl flora som fauna. I turordning kommer spelarna först och främst att behöva placera ut olika element som krävs för att få någonting att kunna frodas i skogen, för att därefter fylla den med allt från växter och bär till djur och på så vis kunna plocka poäng. I ett försök att bli den spelaren som då har flest poäng när spelomgången väl avslutas. När spelet ställs i ordning så sorterar man först och främst upp de 12 olika elementbrickorna i separata högar och delar upp artbrickorna efter symbol, cirkel, triangel och fyrkant, och man stoppar dem i sin respektive påse. Livskorten de sorteras efter sin typ och placeras därefter vid sidan om spelplanen. Vars startruta samlar spelarnas utvalda spelpjäser med vilka man då räknar poäng under spelets gång, och varje spelare har varsin spelpjäs. Varje spelare tilldelas slutligen varsin sådan här skärm, 3 stycken actionkort och drar även 4 stycken artbrickor från varfri påse som man då gömmer bakom sin skärm. Den spelare som senast besökte en skog utnämns till första spelaren. Nu turar spelarna om med att få utföra en av 2 handlingar fram till dess att man triggar spelomgångens avslut. Den aktiva spelaren kan då välja mellan att antingen plocka en sån här valfri elementbricka och därefter placera ut ett valfritt antal av sina element och artbrickor på spelplanen. Eller så plockar man istället 2 stycken valfria elementbrickor men placerar inte ut någonting. Därefter går då turen alltså vidare till nästa spelare som har samma 2 alternativ till handlingar, och så fortlöper spelrundorna på det här viset fram till dess att samtliga 3 stycken tygpåsar är tömda och någon spelare även har helt slut på artbrickor som de kan placera. Gällande att placera brickor på spelplanen så fungerar det som följande. De här elementbrickorna, de kan man placera precis var som helst på den här spelplanen. Men däremot så kommer artbrickorna då att ställa vissa krav på vad som ska finnas omkringliggande dem för att kunna bli utplacerat. Och det här är någonting som man ser på baksidan av varje bricka. Dagmasken här till exempel kräver just ett lövträd som då måste finnas på någon av de här 8 intilliggande rutorna kring dagmasken. Här skiljer sig också artbrickorna åt markant beroende då på vilken symbol som de är uppmärkt med, då de här cirklarna generellt sett har mycket färre och enklare krav på element än vad då trianglarna har, som i sin tur är ännu lättare att kunna matcha vid utplacering än vad fyrkanterna är. För vissa artbrickor de ställer då även krav på olika specifika artbrickor som redan ska finnas utplacerade. De här behöver dock inte alls vara just intilliggande den här brickan man tänker lägga ut, utan de kan finnas var som helst på spelplanen någonstans i skogen. En del brickor har även en bokstav utskriven på sig, och den bokstaven återfinns också här bland de här livskorten. Att lyckas placera ut en sån artbricka kommer att belöna spelaren med respektive livskort som har den här bokstaven på sig. Och de här livskorten de kan ge bonuspoäng när spelomgången väl är slut. De kommer också att tillåta att antalet artbrickor som man har bakom sin skärm blir fler och fler. Andra brickor visar istället ett element som den här dagmasken gör, vilket innebär att man genast då får plocka den elementbrickan och även lägga ut den, vilket kanske gör att man kan lägga ut fler av just de artbrickorna som man redan sitter med. Utplacerade brickor, de är därefter då poäng när man väl är färdig med att placerat ut sina elementbrickor och sina artbrickor. Men man får då bara poäng för de brickorna som man själv har placerat ut på sin tur. Alltså elementbrickor som då redan skulle finnas utplacerade av någon annan spelplanare på spelplanen, de får man inte poäng för även om man kan använda dem för att placera ut sina egna artbrickor.
Så i det här fallet, ifall jag skulle ha varit den som placerade ut lövträdet, gläntan och de här två artbrickorna, så skulle jag få 6 plus 2 plus 2 plus 1 poäng, alltså totalt 11 poäng. Och således får jag gå 11 steg med den spelpjäs som då är min egen. Är det på det här viset då att när man promenerar med sin spelpjäs så hamnar man på en av de här gröna rutorna som har den här katastroftärningen uppmärkt på sig, då slår man katastroftärningen och den kommer därefter att, beroende på resultat, tilldela spelaren en av flera tillgängliga elementbrickor. Det elementet som man då får, får man då inte spela ut direkt, utan man måste spara på det. Därefter, när spelaren väl har förflyttat sin spelpjäs och tagit en eventuell spelbricka för att ha slagit katastroftärningen, så ska man fylla på med sina brickor igen. Som sagt, när man börjar spelet så har man bara 4 stycken brickor här bakom, men i takt med att man får fler livskort så kommer man att kunna ha 5 och 6 stycken brickor rent utav. När man tar nya brickor får man välja från vilken påse som helst, men man ska som sagt då tänka på att när man tar en artbricka från antingen trianglar eller cirklar, så kommer det också finnas fler krav som ställs på spelaren för att man ska få kunna placera ut den artbrickan på spelplanen. Så här fortsätter då spelrundorna att fortflyta, där spelarna alltså turas om med att få placera ut elementbrickor och artbrickor fram tills dess så att samtliga 3 tygpåsar är tömda och någon spelare dessutom har fått slut på artbrickor. Därefter räknar spelarna omedelbart på slutpoäng för sina insamlade livskort, där den som har flest antal kort bland spelarna får 10 poäng extra. Och om någon har lyckats samla alla 5 olika typer av livskort, då tilldelas man även 10 bonuspoäng för detta. Flest poäng totalt sett, alltså den som har gått längst runt den här spelplanen, har förstås vunnit skogen. I Bergheim turas spelarna om med att agera dörrvakt för den superpopulära klubben Bergheim i Berlin för att endera neka eller släppa in de personer som står på kö utanför. Med hjälp av actionkort försöker spelarna manipulera kön till sin fördel för att släppa in de personer som är värda poäng för en själv, medan man försöker sabotera för sina motspelare och i slutändan stå som den spelare som har lyckats samla flest poäng på de insläppta gästerna. När spelet ställs i ordning så placerar man först och främst dörrvaktskortet i sin lilla hållare och blandar därefter actionkorten och delar ut 5 stycken actionkort till varje spelare. Därefter blandas kortleken med gäster och man placerar 8 stycken kort på rad som bildar en kö fram till dörrvakten. Kort av samma färg placeras då tillsammans istället i en crew som utgör en placering i kön. Spelaren som är mest snarlik den gästen som står längst fram i kön utnämns till första spelare. Nu turas spelarna om med att få spela ut ett av sina handlingskort om man vill det, och därefter måste man plocka upp den gäst eller crew som befinner sig längst fram i kön, vartefter man kommer att fylla på kön med ett nytt kort och lämna över turen till nästa spelare. Actionkorten kommer att göra diverse saker som då manipulerar kön och hur ordningen här ser ut, och detta är då viktigt i och med att man inte vill få kort som är värda minuspoäng och helst lyckas få åt sig de som är värda mest poäng. Många av gästerna, de har dessutom olika förmågor utskrivna på sig som träder i kraft när man plockar upp dem eller när de rent av hamnar längst fram i kön. Vilket gäller att vara uppmärksam på inför sin tur, eftersom det kan hända att en spelare till exempel behöver förkasta ett av sina handlingskort eller kommer att få minuspoäng när spelomgången är slut, beroende då på vilka gäster som har blivit insläppta. Därför vill man ibland då spela ett av sina handlingskort när det blir ens tur, men andra gånger vill man vänta med detta, allt beroende på hur kön ser ut och vad gästernas förmågor är. Nya handlingskort blir för övrigt endast tilldelade när en gäst eller ett annat handlingskort säger detta, och kan då i vissa fall innebära att man behöver återlämna en av sina redan insläppta gäster för att få kunna dra ett nytt kort. På det här viset så turar spelarna alltså om med att i mesos ordning då få spela ett av sina kort om man nu vill det. Och därför tar man den gäst som är längst fram i kön och skjuter efter de andra, varpå man fyller på kön med ett nytt kort. Skulle det då bli på det viset att det kortet som man fyller på med är av samma färg som den som redan är längst bak, ja då kommer de att bilda en crew och man fyller inte på kön med något ytterligare kort. Utan det här, det kommer istället då att så sakteliga bidra till att kön blir allt kortare och kortare och kortare. När det rent utav är så att det bara endast
kvarstår en eller två stycken gäster i kön, då struntar man helt och hållet med att fylla på kön några fler gånger. Tills dess att den då så småningom är tom och spelet är slut och man räknar poäng för de gästerna som man har släppt in. Den spelare som då har flest poäng på alla de gästkorten som man har framför sig är förstås den som vinner Berghain. Så funkar alltså dessa två väldigt olika spel från Ninja Prince, Skogen och Berghain. Om vi ska då ta det jag tycker är gemensamt bra för de här spelen, som jag också tycker är en grej med alla Ninja Prince-spel som jag har testat hittills, det är att det är alltid så himla trevlig produktionskvalitet på deras grejer. Dels komponenterna i sig som är väldigt fint designade, i synnerhet här med Skogen ju, som har de här väldigt vackra illustrationerna av allt från då planter till djur till bär och sådant. Och även spelplanen som verkligen ser ut som en underbar härlig svensk skog som man bara vill gå in i, och att då förfylla den med liv på det här viset är en väldigt trevlig och angenäm upplevelse rent visuellt verkligen. Sen däremot, korten är väl lite sisonära kan jag tycka, de är lite konstiga på något vis just materialmässigt, lite tunna och lite nästan sladdriga, inte riktigt sladdriga, men det är någonting med kort kvaliteten både i Skogen och Berghain som gör att jag direkt när jag tar i dem känner att ja, men det är någonting här ändå som jag tycker skiljer sig från andra spel som har just kortkomponenter i sig, oavsett om det då är Seven Wonders eller om det bara är ett spel som har kort i sig som inte nödvändigtvis är kortdrivet. Men det är alltid något som jag brukar reflektera lite grann över när jag tar i korten. Och när det gäller just Berghain, där kan korten ganska lätt just haka fast i varandra lite grann, nästan kladda fast i varandra. Men jag tror också att det kan potentiellt bero på att de är så pass hårt och tight packade också. Men annars just förpackningen, det är en av de sakerna som jag alltid brukar slås av när det gäller Ninja Prince produkter. För att om man bortser bara från att det faktiskt är väldigt fina förpackningar och väldigt fina, som sagt, produceringar rent produktionsmässigt, komponentmässigt, så gillar jag också hur stilrent och hur mycket man försöker att få allting att passa i förpackningen. Det är en bra upplägg på var de olika sakerna ska ligga någonstans, och det är väldigt väl utskuret att här ska korten för Berghain vara, här finns det askar för alla korten i Berghain, och sen i Skogens fall så att man har ett litet fack för tärningen, man har de här väldigt, väldigt fina tygpåsarna som man då har de respektive artbrickorna i. En liten miss till där i Skogen dock tycker jag, det är att man har väldigt, väldigt många just brickor med en cirkel på sig, alltså de här allra lättaste artbrickorna som inte kräver så mycket för att man ska kunna få ut mot spelplanen. Men ändå är det en av de mindre påsarna. Jag vet inte om det här är något produktionsfel eller om det bara råkar vara med mitt exemplar, men mitt spelexemplar hade åtminstone att just cirklar och trianglar hade en lite mindre påse än vad fyrkantspåsen var. Och då är det ändå minst antal av just fyrkantsbrickor och triangelbrickor, medan då de här cirklarna, det är den typen av artbrickor som det finns flest av, alltså borde de ha en större påse, för det är lite svårt att just försöka slumpdra upp brickor från en sån påse när den är så tajt. Det är nästan som man vill stoppa ner halva högen med brickor och sen andra halvan ytterligare ovanpå, därför att annars blir det så himla tajt i påsen att det är svårt att lyckas dra upp brickor, speciellt att försöka då dra upp bara ett par stycken i och med att man oftast bara fyller på med kanske en, två eller tre brickor per spelrunda. Nu löser det här sig ganska snabbt om man är några spelare i och med att alla ska dra så pass många brickor, men fortfarande hade jag gärna sett en större påse för just cirklarna, och tycker det är lite lustigt då att i mitt exemplar åtminstone så är det istället en större påse för en av de andra. Som sagt, jag vet inte om det är produktionsproblem eller inte, men det är egentligen en ganska liten detalj. I övrigt så gillar jag hur det är förpackat, som sagt, och jag tycker att Berghain i synnerhet är väldigt, väldigt stilrent och snyggt där. Det är liksom perfekt passform för de två olika korthögarna som kommer dessutom i varsin kortask, och den här lilla hållaren för då den här utkastaren eller dörrvaktaren har då ett eget litet hål som man passar in den perfekt i verkligen. Det som är lite synd naturligtvis med att ha den här perfekta passformen i det här fallet, det är att man kan som inte plasta in korten, för att om det plastar in korten så kommer de inte att kunna längre hållas i sina hållare, de kommer ju inte att passa där. Och speciellt med just Berghain som ändå är ett kortspel, så vill man ju väldigt gärna blasta in de här handlingskorten och även gästerna, för att de kommer ju att blandas så pass mycket och det kommer att bli väldigt lätt nött, och det kommer att synas väldigt tydligt när det blir nött också i och med att de här korten har en svart baksida. Men det är små detaljer egentligen. Jag förstår att man inte kan tänka på en sån här sak, speciellt när man ska göra just kortaskar, att de ska liksom passa även då för kort som har plastfickor över sig, men det är lite synd
där att man får nästan välja mellan att då antingen måste man plocka bort hela innandömet i den här asken, som ju är som sagt väldigt fint gjord just för att det ska passa så perfekt, eller så får man helt enkelt köra då med att man riskerar att nöta ut korten så småningom, och det kommer förmodligen att gå ganska fort också i och med att det är just som sagt en svart baksida på korten. Men för att gå från då just designen och produktionen och komponenterna och den typen av kvalitet till spelen då, om vi börjar med skogen först och främst, jag har varit väldigt överraskad positivt av hur pass bra spel det här verkligen är, hur pass mycket det krävs just klurande. Jag trodde inte det skulle vara det här typen av pusselspel, jag trodde det skulle vara mycket simplare mekanik. Och nu är det ju väldigt simpel mekanik, det handlar ju bara om att man ska matcha element mot brickor för att försöka få ut brickorna för att plocka poäng. Men fortfarande, det pusslandet är mycket mer än vad man kan tro. Och att försöka tänka på, speciellt som jag gjorde, vad plockar mina motspelare för typer av element? Därför att om jag ser att någon plockar en glänta eller barr eller vad det nu är för någonting, och jag behöver de elementen till mina brickor, då kommer inte jag att plocka just de elementen i första hand, såvida inte jag tycker att åh, nu börjar det bli väldigt ont om den här, det är bäst att jag plockar de här elementen så att jag verkligen kan bestämma exakt vart de ska hamna. Men ofta behöver man inte tänka på det, speciellt inte just med de här cirkelsymbolerna på parprickorna, för att de är så pass enkla att få ut ändå. Utan då kan jag plocka någonting annat som jag behöver och sen vänta på att min spelare ska lägga ut de här elementbrickorna som han eller hon har plockat, så att jag kan matcha mina artbrickor mot dessa så småningom. Det är ju lite chansning också, för all del. Rätt vad det är så finns det ingen plats runt de här längre. Men det är en sån här grej som man bör tänka på. Precis som att man också bör tänka på de här rutorna då runt spelplanen där man räknar poängen så att säga. Eller rättare sagt bara kollar vem som kommer längst fram egentligen. Det är som ingen poäng, det finns inga siffror upptryckta, utan det är mera vem som kommer längst fram. Hur som helst, att försöka träffa in att man behöver kanske inte maxa sin poäng då varje gång, man behöver inte maxa antalet steg som man kommer att få gå med sin spelpjäs, utan man tittar noggrant på spelplanen och så tänker man, om jag kan då få gå 6 stycken steg den här spelrundan med min pjäs, då kommer jag hamna på en av de här gröna rutorna som gör att jag får slå tärningen. Alltså kommer jag också få ett extra element som jag har till nästa gång när det blir min tur. Det är också en sån här sak som är smart att tänka på, så att man inte råkar hamna precis framför eller precis bakom en sån ruta. För man vill ju gärna ha fler element för att kunna få ut fler brickor och för att få fler då poäng och kunna gå längre runt spelplanen helt enkelt. Så att jag varit förvånad över att det ändå fanns ett sånt pass som djup till det hela och så pass mycket att tänka på. Sen är det ju väldigt mycket slump, det ska också sägas ändå. Alltså, de här brickorna skiljer sig väldigt mycket åt ändå på vad man kan få ut av dem. Vilka som har symboler så att man får ta extra element, vilka som har de här bokstäverna. Och det kan ju lika gärna hända därför för en spelare när man börjar spela till exempel, som det gjorde för mig, att jag kunde lägga ut 3 av mina artbrickor direkt därför att jag behövde bara 1 element för att lägga ut 2 av dem, varav den ena av de brickorna som jag la ut producerade till element som ytterligare en bricka behövde för att kunna läggas ut. Så jag hade ju väldigt tur där och kunde få 11 poäng eller gå 11 steg med min spelmarkör, medan de andra bara gick så här mellan 5 och 6 steg istället. Och det var ju bara ren tur att det hände så för mig. Precis som också när vi hade avslutat vår första spelrunda eller spelomgång, då satt en spelare med 5 stycken av de här livskorten, medan en av oss satt med inga och jag satt själv bara med 1. Och det beror ju också på om man har lyckats dra för brickor. Det är inte säkert att man får just en sån bricka som har en bokstav på sig. Och det är ganska mycket poäng att tappa där också då, att man kan få 10 bonuspoäng om man är den som har flest livskort, och att man kan få 10 bonuspoäng om man är den som har lyckats samla alla 5 av de här olika livskorten. Så det finns ju ganska mycket slump där, men det är ju också en av de här anledningarna till varför det här blir ett väldigt bra familjespel och varför det är från 8 år och uppåt. Därför att det är väldigt simpel spelmekanik i och med att du bara ska matcha symboler med varandra. Och att då den här slumpen gör ju att det är svårt att få ett övertag, därför att du kan bara hoppas på att du ska dra nästa bricka. Sen visst, du kan analysera situationen och försöka tänka på vilka element ska jag ta. Är det bättre att ta 2 brickor eller bara 1, vilket det väldigt sällan är tycker jag. Åtminstone ju senare i spelet man kommer, desto mer brickor vill man verkligen lägga ut. För att man kommer ju till ett avslut och du börjar få slut på brickor i påsen. Och du vill ju få ut så många artbrickor som möjligt för att få så mycket poäng som möjligt. Så att då bara samla på elementbrickor, det kommer potentiellt inte att ge så mycket. Kan vara någonting i till en början, men inte i de senare rundorna åtminstone. Men som sagt, det är ett trevligt familjespel, det är det verkligen. Det gjorde mycket bättre än vad jag trodde. Det var mycket mer tänka än vad jag hade räknat med. Och jag tycker att det är lagom verkligen, för att vem som helst ska ju kunna spela det. Så att det är ett riktigt trevligt spel som ser väldigt snyggt ut. Kostar lite för mycket, det gör det. Det går på runt 450 kronor det här spelet. Och när jag då tänker på liknande spel
som fotosyntesis, som ändå har den här naturen, liksom skogen, tema till sig, som har ännu djupare system i hur man plockar poäng och hur man kan interagera med varandra framför allt. Och det spelet kostar runt 300 kronor. De där 150 kronorna däremellan, det gör ju att jag skulle ju mera rekommendera folk att köpa fotosyntesis än att köpa just skogen. För ingen av dem har någon fördel i antalet spelare eller i speltid heller, utan det är väldigt samma där. Men då har fotosyntesis ett mycket djupare spel till sig, och ändå är det inte så jättemycket svårare att lära sig egentligen. Skogen är fortfarande enklare, det är det, och det är väl till en fördel just för familjer och även för nybörjare av spel. Men fotosyntetiskt kommer att räcka längre skulle jag säga, och att det då är så pass mycket billigare när det ändå dessutom ser så fantastiskt ut och har lite häftigare komponenter. Men jag förstår verkligen varför också skogen är lite dyrare. Dels har vi den här väldigt fina förpackningen som sagt, och hur den är formad för att verkligen rymma komponenterna på ett smart sätt. Och dels också så, jag förstår att man kan inte trycka upp lika många exemplar som fotosyntesis, som ju ändå har blivit ett riktigt stort och väldigt väl uppmärksammat spel. Och jag menar, ju fler exemplar man kan trycka upp, desto billigare blir det ju att trycka just de exemplaren. Så det är lite synd som sagt att det ska kosta runt 450 kronor skogen, men det är ett trevligt familjespel för just familjer och för nybörjare. Enkelt att komma in i, enkelt att spela, men ändå lagom klurigt sådär. Bergheim, det är ju ett helt annat typ av spel. Det är mer av ett partyspel, precis som mycket annat av det som Ninja Print är kända sig för som tidigare. Framförallt det de förmodligen mest kända för, det är ju Rackare, som egentligen är en svensk variant på Cards Against Humanity. Och Rackare 2, som alldeles nyligen har släppts också, som ska vara närmare Cards Against Humanity vad gäller hur mörkt det är, så att säga, hur fula ord som de faktiskt har på sina kort och sådär. Och det är ett bra partyspel ändå. Alltså det här är också så här, det är ett lättsamt kortspel som vem som helst kan spela, och med väldigt, väldigt enkla regler. Såklart mycket slump här också. Man kan ha otur eller tur med vem det är då som börjar och vad den personen får för personer som är längst fram i kön. Har du några handlingskort överhuvudtaget som du kan påverka kön med? Det behöver inte vara så. Du kanske får ta på helt andra kort som inte ger dig någonting den här gången, och så är du tvungen att ta de här personerna som står längst fram i kön och som kanske rent utav ger dig minuspoäng. Och ibland har du turen att få ett kort då som kan påverka någon annan spelare. Ibland så händer ingenting just spelarinteraktionsmässigt. Men för det mesta så kommer ändå någonting att hända. Man kommer kunna påverka endera spelarna, även endera kön för vilka som släpps in och när de släpps in, eller potentiellt också vilka gäster som finns på bordet redan av de som har blivit insläppta. Men jag tycker att det är ett trevligt spel ändå. Alltså för vad det är, så är det ett trevligt spel just för, återigen då, folk som inte spelar så himla mycket, men som tycker om den här typen av spel, som till exempel då Exploding Kittens eller nya Unstable Unicorns eller Bears vs. Babies och så vidare. Det ligger ju liksom i den genren. Det är ett av de här spelen som är lite mer humoristiskt lagda av sig, som man kan spela och ha skoj med och inte behöver tänka så himla mycket på, så att säga. Sen finns det ju bättre kortspel då, men allt beror ju på vilka man ska spela med. Och Ninja Print riktar ju som in sig mycket mera på mera familjer, Svenssons och sådär, och de som är nya spelare, så att säga. Och för det är både Skogen och Bergheim två stycken väldigt trevliga spel att spela ändå. Bergheim ligger på runt 250 kronor, och det tycker jag är helt okej, för det är vad de här spelen ändå brukar kosta. Om vi tittar på både Unstable Unicorns och Exploding Kittens, så de ligger där runt drygt 200 kronor per styck. Sen Rackare och till exempel Cards Against Humanity, de har ju ett helt annat typ av spel egentligen, och det är inte så mycket spelande där som det är just det sociala. Man skrattar väldigt mycket. Bergheim är mycket mer av ett spel i såna fall, och det tycker jag även att till exempel Unstable Unicorns är också, att man ska behöva tänka lite mer. Det är inte bara en partygrej, så att säga. Men fortfarande, som sagt, det är ett trevligt spel för vad det är. Det är inte som att de har uppfunnit hjulet på nytt, men det är ett trevligt kortspel för just familjer och för de som är helt nykomlingar egentligen till spel. Och det var vad jag hade att se för den här gången. Tack så jättemycket för att ni har tittat, och stort tack till Ninja Print också för att ni skickade Skogen och Bögaren till mig. Det var kul att få testa nya spel från er, och jag tycker framför allt att med Skogen så har de fått till en riktigt bra produkt faktiskt, som dessutom kanske skiljer sig lite grann från det de har sedan tidigare. Jag hoppas att det kommer mer spel som är just som Skogen från dem, för att här har de visat, tycker jag ändå, att de står liksom ut lite mera med en riktigt bra 3D-produkt som är lite mer att tänka så här, och som verkligen är någonting som fler personer kan ha roligt med, som inte bara är lite mer party och haha-inriktat, så att säga.
Är det så att ni tycker om de här YouTube-klippen som jag gör, så gilla gärna den här recensionen och titta gärna även på de andra YouTube-klippen som jag har med de andra recensionerna. Prenumerera hemskt gärna på kanalen och gå jättegärna med i Facebookgruppen Konrad Lago recenserar, som är en fantastiskt trevlig sällskapsspelsgrupp på Facebook där vi pratar sällskapsspel överlag, rekommenderar vad man har spelat för någonting, rekommenderar till folk som säger att om jag har en barnfamilj, vad ska vi spela för någonting, eller åh, jag befinner mig i Uppsala just nu, vad finns det för bra spelbutiker där, eller vad det nu är för någonting. Så Konrad Lago recenserar på Facebook, en jättebra sällskapsspelsgrupp som ni gärna får gå med i. Om inte annat så ses vi snart igen i en ny recension med Konrad Lago recenserar. Tack så mycket för mig allesammans och farväl.